chicken wings. Då är det lagerdags på Kullerbergs YouTube-kanal, ölkanalen Frölunda där. Det är sent på natten, ett på natten på min semester, jag vet inte vilken dag det är, men det spelar ingen roll. Vi kör en mörk lager från Pivovar Bernad. Det är en dark lager, bryggeriet, funnits sedan 1597. Den är opasteuriserad, importerad, with fine yeast, skriver de. Tjeckisk öl. Och jag älskar deras flaskor. Och det är craft beer. World's best lager, skriver de. World's best dark lager i en tävling där Bernad 5,0%. Då så, då öppnar vi den och väcker hela gården. Det här blir nice. Det där är gästen. Fine yeast. Jag kör Guinness glas här, ja. Och mörklager är faktiskt en av mina favoritstilar. Det här är faktiskt. Jag älskar mörklager. Jag nästan föredrar mörklager framför ljuslager. Jag försöker hälla på lite här så man får en bra smak på ölen. Om det inte hälls över. Det är mycket skum där. Hällde på kraftigt. Och det här bryggeriet, Bernad, de gör faktiskt ofiltrerade och oftast opasteuriserade lager. Eller de kan filtrera, men de kör alfa ofiltrerat. Eller opasteuriserat. Kryckan. Min krycka. Krycka. Jag tycker att den är väldigt mörk, men det är klart det är ute. Det är mörk lager, det är nice. Som en dunkel. Bra skumkrona, jag tror att den försvinner, men det ser bra ut. Det är väldigt kolsyrat och de är ju kalljästa. Vi tar och doftar. Lite metallisk, lite nötigt. Jag får in kaffe, jag får in choklad. Hur det luktar? Det luktar bara öl. Nej, det luktar bara kaffe. Ja, kaffe. De har använt 4 maltsorter i den här. Jag vet inte vad de har använt för humlesort. Mörk lager. Kan kallas för dunkel också. Den doftar som en tysk dunkel. En tysk tyngre dunkel faktiskt. Den doftar som en tysk tyngre dunkel. Den doftar bra. Vi häller upp resten. Så. Det var inte resten, men lite mer i alla fall. Så ser den ut. Vi kör. Skål. Absolut. Men det är det de kör så här. Hoppextrakt i de här. Jag vet inte vad det betyder. Men trots det så smakar den här trevligt alltså. Jag tycker den här var mycket trevligare än deras ljusa lager. Deras celebration lager. Jag tycker de har lyckats mycket bättre med deras mörka lager. Det är mycket smak. Det är en karamellmalt. Man känner chokladmalten. Det är gott. Det är verkligen gott. Och det är nötigt. Lite pomerans. Den här är lättrostad. Inte så här överdrivet rostad. Jag tycker att den är lättrostad. Den är medelrostad skulle jag vilja säga. Men inte mer. Väldigt bra. Ganska. Det är kaffe. Det är rostat. Men ändå skön, mild, chokladig smak. Väldigt törstläckande. Den slinker ner jävligt lätt. Den här kan jag säga. Den här är kolsyrad. Bubbla på väldigt mycket. Väldigt törstläckande. Mycket smak. Jättegott. Medelfylligt. Lätt medelsöt. Alltså inte, nej, inte medelsöt. Men den har en sötma som är trevlig. Väldigt balanserad. Väldigt bra lager. Väldigt bra mörk lager. Det här är, måste jag säga, jag testade deras ljusa lager. Den här är mycket bättre än deras ljusa lager. De här har lyckats göra en väldigt trevlig mörk lager. Och deras flaskor är så jävla snygga, alltså, de här vill man bara spara och typ använda till
lägga in sås eller någonting. Alltså de här är ju dunder, eller hur älskling? De här då, flaskorna. De här ska man liksom spara och göra någonting, ja. Ja, alltså man kan ju ha saker i dem också. Törsläckande, väldigt trevlig, väldigt fin. Jag gav den ljusa lagen en 3. Det är lite mot så här hoppextrakt, vad fan betyder det? Här skriver man treated hops, hoppextrakt, yeast. Jag tycker ändå om den här, jag gör verkligen det. Det här är en fin mörklager. Snäll mot tänderna, den är len på något sätt. Så att man vill ha mer smak av den. Inte mer smak, men man vill ha mer av den. Den här är väldigt trevlig. Jag är inte på en 4. Men jag tycker ändå väldigt mycket om den. Så jag ger den 3,75. Den är nära en 4. Så mycket, det är väl godkänt plus. Jag vill rekommendera den här för folk som gillar en mörk lager som slinker ner jävligt bra. Väldigt trevlig tjeckisk lager. Väldigt trevlig tjeckisk lager det här. Jag skulle vilja säga att den är väldigt lik en tysk dunkel. Påminner om en trevlig tysk dunkel. Mycket trevligare den här. Mycket trevlig. 28 spänn också för en halv liter. Det är bra pris. Ja, nej men den är bra. Har en jättetrevlig vatten. Allting är bra bara. 3,75 utav 5. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Vi ses. Ha det bra. Skål.